En banan kostar 6 kronor och ett päron kostar 2 kronor mindre. I skolans kafeteria kostar 3 päron lika mycket som 2 bananer. Ställ upp en ekvation. 3 päron, alltså 3 päron. Så, 3 stycken päron lika mycket som 2 bananer, eller? Kostar 3 päron lika mycket som 2 bananer. Ja, det här är A redan. B. Vad kostar en banan? Så om vi multiplicerar in den så har vi 3x. Så 3 med 3, eller addera med 3, multiplicera med negativ 2. Är lika med 2x. Så har vi 3x. Så 3 med 6. Är lika med 2x. Om vi subtraherar båda led med 2x. Här vi måste samla alla våra x. Så har vi x subtraherat med 6 är lika med 0. Det där är 0, den här båda. Så där har vi båda led med 6. Så en banan kostar 6 kronor. Så päron 4 kronor om man vill veta det.